Jag heter Margareta och jobbar på Happy Dentilje. Osynligt tandställning är ofta bara plaststjärnor som man använder för att tandreglera. Med aligners kan de allra flesta bettfel behandlas, som till exempel trångställda tänder. Vi kan sluta gluggar om man så önskar. Behandling med Happy Braces jämfört med traditionell tandställning är mycket diskret. Den är nästan osynlig. Den är oftagbar och mycket hygienisk. Eftersom aligners är oftagbara så finns det inga direkta motrestriktioner. Men man ska ta av sina aligners när man ska äta någonting, borsta tänderna och använda tandtråd. Behandlingstiden är individuell och vi tittar närmare på detta vid din konsultation. Vid konsultationen kommer vi utföra noggrann kontroll av dina tänder och med detta kommer vi få bättre uppfattning om behandlingstiden. 3D-skanningen ligger till grund för en animation där vi kan se hur dina tänder flyttar sig aligner efter aligner. En personlig behandlingsplan inkluderar bland annat en animation som man kan titta på och se hur tänderna flyttar sig aligner efter aligner. Du kommer komma på kliniska uppföljningar för att säkerställa att din behandling går som planerat. När man är klar med sin behandling är det mycket viktigt att man använder en night aligner, så kallad retainer. Retainer säkerställer att tänderna inte flyttar sig efter att behandlingen är klar.